Under utforskningen efter pengatvätten inser Daniel och Kristoffer att militärpolisen har stormat flertalet droglabb lokaliserade på Cave Creek-ön. Kopplingar dras till att Silent Tribe kan vara inblandade i det hela. I slutet av vistelsen stöter Daniel och Kristoffer på en underlig varelse, likt monument med obeskrivliga krafter. Hur det gick till får ni se nu. Kristoffer, glöm inte det vi sa. Nej, nej. Bara påminna dig. Tack så mycket, chatten. Du, vad heter du med radion? Fritz. Fritz. Den ligger på bordet här framför dig, du kan plocka upp den. Ja, det är tack. Ja, du får ju ta lite. Jag hör att det skulle vara bra va, där borta vid Keo. Bomba! Nej, ingen bomb. Fint väder. Ja, jag hoppar nog det. Ja. Jag vet inte, men det är nog bäst att jag sitter bak. Vad ska ni göra vid DK? Vad vi ska då? Knulla människor. Alltså broder då menar jag. Alltså, människor. Nu ska ni må testa. Ska vi inte till Trelleborg eller? Nej, det är så att vi är lite... Ja, då får ni flyga långt därifrån. Kan vi inte åka till Trelleborg eller något? Nej. Eller hur fan ska vi göra där? Fan, ha samlag med uteliggare kanske. Vi är inte efterlysta direkt. Ser inte så... Vad har hänt så mycket precis då? Glad ut, mamma. Är det inget för dig? Du får inte svänga nu. Nej, jag förstår. Vad heter du där i blå tröja där? Daniel Wallenstam. Daniel Wallenstam. Ja. Säg det en gång och en gång endast. Okej, Daniel. Och så säger jag lite andra saker. Och så Wallenstam. Och så säger jag det separata ord. Daniel Wallenstam. Ja. Lät det bättre? Ja, det lät lite bättre. Lät det så här tufft när jag sa det en gång endast. Jag försöker liksom... Nej, faktiskt inte. Okay. Så bara för man är tuff så behöver man inte vara taskig. Nej, det är sant. Men jag skulle ändå säga att jag är så ödmjuk när man lär känna mig. Hallå, Lille. Det är ju bra faktiskt. Fokus nu, jag måste fokusera. Kristoffer, snacka med oss. Ja, han somnat igen. Inte igen. Nej, jag vet inte. Ohoho, kolla vad fancy det ser ut. Ah, det får ni ändå hålla med om, chatten. Alltså det är nästan för, alltså så här, ljus typ. Ni ser, det är för gult typ. Hon är musiken. Ni får hålla med. Där har vi en vacker view. Du, Kristoffer. Det låter lite konstigt här från vänstra motorn. Nej, det tror jag inte. Ja, men det har något skramlande ljud. Det har skramlande ljud. Inbus på 130 meters höjd för upplandning på bana 1. Ja, det stör mig att det brinner. Och sen när man säger att det brinner till Kristoffer, då blir han asarg typ. Nej, det ringer inte, brinner inte i något av mina flygplan. Åh, glass. Jag köper lätt. Vilken tid. Mm, för vi kommer ju vara här kanske i 20 minuter typ. 20 minuter? Vi ska bara sola lite. Den, fan, sola? Vad fan? Solen har gått ner nu, vad fan? Nej, men det är solarium här. Nej, men jag säger 20 minuter tror jag är lite kort. Ja. Absolut, det duger för oss alltså. Ja. Vi kan ju då bara dryta någon annan gång. Vi ska ju bara checka in lite så. Kan vi inte avrunda upp och säga en halvtimme? Mm. Jo, det kan vi. Jag vill ändå gotta med solen innan och fiska kanske. Det låter bra. Bra. Japp. Okej, vänner. Vänta. Oh, en bärs här, det är det jag tar. Sebastian och Berga. Ja, det är fint. Kristoffer. Ja. Du vet ju att de är ju, alltså, de är inte här för oss. Ja, de är inte här för semester, det fattar jag med. Du, vi ska inte hänga med dem. Alltså, på distans. Nu tar vi lugnt. Okej, kan vi hitta något fordon här? Jag vet inte, vi... Ibland kan man ju dyrka upp det, men... Vi kollar. Kristoffer! Du springer så snabbt. Ja, men vad fan, Danne, du får väl ge dig. Kom igen nu. Nej, jag... Du vet, i stan...
Jag brukar åka runt på såna här segways och såna här elskotrar. Oh, men fy fan, alltså det är så löjligt. Ta en cykel för fan. Ja, jag har en cykel hemma. Du får motionen. Ja, men jag har en cykel hemma. Fast det är en sån el driven. Ja, självklart. Så när, jag tycker man ska förbjuda alla de här elsparkcyklarna. Allting. Totalt. Men du är så oskuld, Kristoffer. Du vill att man ska liksom... ta alla de här jävla skiten och kasta ut dem. Vi måste känna jättemycket. Du, jag ser dem, jag ser dem, jag ser dem, jag ser dem, jag ser dem. Spräng upp dem så har vi lite fyrkeriet, ni gör. Du vet, vi vill ha bra relation med dem. Men det finns ju vissa skumma grejer, till exempel ja, när vi såg en med väst mörda snubben, alltså det finns ju grejer vi vet om dem som inte de vet att vi vet. Ja, ja, verkligen. Och de kan ha sina kopplingar till Silent Driver som inte vi vet om. Ja. Det är det, vi måste vara försiktiga med dem. Alltså, vad är de här nu? Jag kan de bara här ha något möte med några? Alltså, man vet aldrig. Ja, man kan bara gå in så. Oh! En dator. Ja. Är det något konstigt lösen på? Ja. Var försiktig här. Bara avspärrat innan kanske. Jag tror de har tagit bort en MLO här. Här. Ja, du ser. Ja, det är helt. De har helt. Nej. Ska jag kolla om det är öppet ändå? Kolla om det är öppet. Stängt va? Ja, det ser låst ut. Helt låst. Okej, men leta upp den andra var man i tiden. Men vad fan? Kolla, här med Osberg. Ja, det är Osberg. Du, jag får prata med dig sen. De har ju varit här ut värsta rassen på det knarklabbe vi såg. Jag ser det. Kan det varit Silent Tribe som har haft det knarklabbe? Hur jag tänker efter. Vilket annat gäng? Alltså vi har många frågor men få svar alltså. Ja alltså vi har så jävla mycket. Vi har bara frågor. Kom, här var det uppe sist. Det här är avspärrat. Jag var här med Albin. Det är avspärrat här. Ja, ser super avspärrat ut. Tack för followen, Affe. Ah! Nej, jag såg det faktiskt. Men du. Jag tror det är huset vi rör oss mot. Vi kollar om deras bil är där. Okej. Okay. Ah! Ah! Jag slår i huvudet. Ah! Oj, shit. Ja, det är tur att det inte finns mycket där att skada. Aj. Vad sa han? Tur att det var huvudet och ger inte foten. Hur är det där tur? Ja men det finns ju väl inte så mycket där i ditt huvud och ja, vad orolig för. Oh, Danne, du vet vad det här ger för vibes. Jag är en bil. Ja, nej. Bra, de åkte förbi. Tror han stannar upp? Såg de oss? Ja, vi har ju inte direkt så kamouflagekläder egentligen. De kommer! Du, Kristoffer. Ja. Alltså, de såg du om det var André och dem? Ja, det var de, absolut. Okej, och de åkte därifrån. Åkte... De kom ifrån den backen här. Jag tror någonting där uppe då. Något åt det hållet. Det finns... Ja, det måste vara där. Okej, vi märker att de är inte här på semester. Nej, verkligen inte. Jag tänker, vi kan gå upp i tornet där. Kommer vi möta dem nu? Nej. Jo, vi kan gå upp i tornet där. Så får vi värsta utsikten. Fuck, vi får skynda oss nu, fan. Ja, nu blir dag också. Då syns man tidigare. Wow! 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 Vad i helvete? Vad jävla Sonic-hopp. Ja, det är bara att börja klättra, Kristoffer. Okej, Danne, jag är på svindel.
Du är pilot ju. Ja, det är inte samma sak. Ja, det här är lugnt. Tjuvsitt inte. Bling blong bling blong. Åh, vad högt det är. Jag gillar också att det är så här helt rak. Alltså det är inga stöd eller någonting. Trillar man ner här så är det ju superdöd. Vilken utsikt. Jag kollar om jag ser något. Ska det här symbolisera? Alltså det känns som att det är någon slags... Det är olika grejer överallt och vi måste typ få ihop det till en röd tråd för att förstå den här ön på något sätt. Ja. Jag vet inte. Eller det kan... Alltså det ser ju ut att vara ett gammalt monument typ. Ja, det här kan vara vad som helst men... Ändå, det är... Tror du vi kan hoppa ner från? Jag testar. Ja, testar du. Wow! Jag lever. Din tur. Alltså, landa han på stenen. Ska de klippa det där? Gick det bra eller? Gick det bra? Du landar ju fan på stenen. Jag slog i höfte. Du. Hallå? Tja, du, jag har lite svårt att prata just nu. Svårt? Ja, svårt att prata just nu. Ja, vad är det? Vi är på sandstranden och sitter och solar. Det fanns fan inte bra grej på den här ön alltså. Nej, jag vet. Nej. Vi är fan jättesalt vattnet. Vi väntar vid flyg... Ja. Ja. Hallå? Ja, hej. Hallå? Hallå? Han är... What the... Hello! My name is Hello. Daniel Wallenstam. Can you hear us? We come in peace. This is... And I'm Christopher Bear. Like the animal. I'm big and strong. Yes, and the alcohol. Yeah. Yeah. Not that strong though. Yeah. Tycker så här kommer. Jag tror inte han är så pratklar. Nej, jag tror inte heller. Kan du prova igen pengar? Kompis, jag har typ... Jag har 6 spänn kontant. Du har ju inte fan... märkta sedlar på dig. Nej. Fan, tror jag går kanske han som tvättar pengarna. Han kan ju inte ens prata, grabben. Nej, men det behövs ju inte för att tvätta pengar. Nej, i och för sig sant. Men du, ge han en... Ge han en 100. Jag har inte märkt det. Nej, men du är ju vanliga sällar. Nej, men varför ska jag ge han? Nej. Vänta, jag ska testa en grej. Nej, men Kristoffer! Kristoffer, vad gör du? Tänk så jag är asarg nu. Okej, sorry. I apologize. Ska vi bära med oss honom? Nej. Är du dum i huvudet? Okej, du. Ska jag slå till han och sen springer vi? Ja. Okej. Sitt här bakom stenen. Okej. Här är någonting lurt. Ja. Om jag bara... What? Hmm.
Intressant. Här förväntar mig en liten större smäll. Tja Björn. Jag har köpt alla sjukaste jävla skiten på. Ja, skitbra. Du får visa mig sen. Vadå? Är ni yogade eller någonting fan? Nej, men jag kan inte riktigt prata just nu. Är du läskig fan? Ja. Om jag var... Oh, fel person! Nej. Jag får... Ta lugnt! Jag tror inte han kan röra sig nu. Det kanske han kan. Jag tycker vi drar härifrån. Ah, du, det här är jätteläskigt. Ja, vi bara drar. Vi drar. Men där är ju någon... Jävla... Kommer till en annan planet. Du, det där är... Du, vill du med dig hatt?